Oh shit, hon har ju massa streck på armen. Vad har hon för sjukdom. Hej, hej! Välkomna tillbaka till min lilla kanal här på Youtube! Jag vill först och främst tacka för det otroliga välkomnandet av den här serien med Sture som jag har kört i 27 avsnitt nu. Och jag har bestämt mig för att köra Sims två gånger i veckan helt enkelt. Här sitter Roger Wilde och hans syster. Har jag upptäckt det är. Jag fick för mig att det var hans fru men den här långa halsen är tydligen hans syster Olivia Wilde. Och eh, det här blir en egen serie som jag har valt att kalla Livet med Roger. Så här. det här är Roger Wilde. Han har sett saker och så vidare. Han sitter så här eh, utan tröja och kollar på eh, kantiga bokstäver. Jag har skaffat ett jobb åt Roger. Han eh, ska bli sjuksköterska slash doktor slash Uh, Bäst i världen på sånt. Uh, och han börjar imorgon klockan sju. Och klockan är snart fem då. Fred, Fred. Så jag tänkte bara presentera att här är Roger och hans syster, de bor ihop. Och nu mm, viskar de hemliga saker här. Så jag, jag hoppas att Roger kommer hitta på massa knasiga grejer. Åh oh, nu skrämmer han henne. Uh, <laughs> uh, jag tänkte vi skulle ringa över Sture som bor här i det här fina huset här. Granne då. Vem är det som springer här borta? Ah, det är Stures gamla flört där ja. Och där, just det! Det har kommit en ny uppdatering den här tanten går omkring. Det är Jasmine Holiday, hon är utmaningssamordnare. Så klickar man på henne, då får man lite val. Antingen be om bonus eller fråga om trippelbonusveckan. Så vi kan be om bonus, då får vi välja mellan bättre arbetsbetyg eller förbättrad färdighet. Och det här gäller väl på jobbet då antar jag? I deras jobb. Eller att man.. Ska vi se, förbättra färdighet är väl att man får bonus när man gör olika färdigheter. Till exempel Sture skulle ju få bättre bonus för han höll på med, med trädgården. Så skulle han gå upp snabbare i level och så. Eh, eller så kunde man ha någonting med jobbet att göra tror jag. Men jag tänkte ju ringa hit Sture. Eh, be att hänga på nuvarande tomt. Sture von... Pippilotta Fisksås. Ah, ja det. det blir nog bra. <laughs> <laughs> har Gjort en gubbe som heter Pippilotta Fisksås. Han kommer över direkt. Nice, där kommer han. The man, the myth, the legend. Sture von Mögel. För detta Hobo. Nu, uh, Fisksåssamlare. <laughs> Dom hälsar på våran rakt genom väggen. <laughs> så här, så här ser det ut. Så. Han hälsar på honom här och Roger står här på sidan. Det är, där. Det är jättebra. Så tunna väggar har man i Sims som man hör liksom. Abessani. Han är typ italienare kanske. Abessani babari bab Spaghetti. Carburetti. Han står och dricker vatten och snackar med Sture. Vi ska... Jag så här idag tänkte jag att vi ska, uh, här! Det var den jag letade efter. Bli bästa vänner. Uh, jag har att jag, try oh, jag tryckte på den. <laughs> jag slog på Kims uh, stativ till mycket. Uh, jag har att jag tryckte på det i, i Stures serie, att de skulle bli bästa vänner. Men jag kan göra det här för säkerhets skull. Så! De börjar bli bästa vänner! Vad bra! Då kan vi berätta överdriven historia, vi kan visa muskler och vi kan... Planera att linda bacon runt allt. Absolut. Det är så att vi ska bara linda bacon runt allt här. Nu gått upp i nivå tre Komedi. Nu kan Roger skriva och framföra flera korta nummer på datorn respektive mikrofonen. Vad bra! Då kan han bli en stand up komiker. Nej men du skulle ju linda bacon runt allt. Gjorde du det där nu? Den kör vi på säger Sture. Nu ska vi linda bacon <laughs> runt allt. Ah. <laughs> Men se! alltså när jag förlorar 50 spänn på det. De lindar ju aldrig in bacon. Jag tänkte att det skulle vara bacon runt tvn och allt det. Kom nu Sture, vi måste köpa en till stol åt dig. Här, Välkommen till bordsture. Nu ska vi ha trevligt. Uh, sätt dig här. S men kan vi typ bjuda in... Han kan ju bara... Där, sätt dig. Ja, bra. bra. <här> Sen ska vi se, vi kan ta djupt samtal. Vi ska bli väldigt, väldigt bra vänner med, med Sture här tänkte jag. Snacka om gammal vän. <skratt> <skratt> uh, fjanta sig fast det där, det är bra. <laughs> jo jag kan visa uh, hans uh, förmågor förresten, vad heter han? Roger. <laughs> uh, jag såg det i... Där var det. Han är munter, han är självsäker, han är knasboll och sällskapssjuk. Så det här innebär ju då att han, har, uh, han bygger upp vänskapsrelationer snabbare. Knasboll han är lekfull. Och han är självsäker, det vet ni nog vad det är. Och han är munter att de är gladare än andra simmar. Så det, det har vi ju märkt faktiskt. Men asså alltså, du kan ju inte se ut sådär. Sätt på dig dina vanliga kläder. Så, då då dom kort. Okej, okay, då får träna på följande att Sture är kleptoman. Hmm. Är den... Oj oh, shit den här mina var fin. <laughs> är det någonting som vi har sett i hans källare kanske som... Får oss att tolka en sån sak. Att Sture kan vara kleptoman. Men vad det gör du Olivia? Hon kör... Eh, Sonic-handen. Eller Ethan och hila handen Det är ingen som vet vad det är. Okej, okay, skitsamma. <laughs> jag tycker vi spolar framåt lite faktiskt lite tills... Eh, Roger är på jobbet. För då kan det hända riktigt konstiga grejer. Så jag ska bara få ordning hans grejer här. Så är jag strax tillbaka. Välkommen Roger Wilde till Brratt! ditt nya jobb. Här på sjukhuset så hittar vi allt från galna nallar med horn till en trevlig receptionist som sätter upp postitlappar lappar med konstiga gubbar. Och här har vi då den populära tidningshörnan med tidningar som Du är inte frisk i huvudet, Stora Pizzan, Vad är det här för boll? Tv-spel, Vad fan gör jag här på sjukhuset där det finns tv-spel hemma? Eller Trianglar, Jättekula former. Och sen har vi då vår populära, eh, ja, cardio-grej. Där man kan testa hur bra hjärta man har. Nu ska vi se vad han ska hitta på på sin fina dag. Har jag något mål? Jag ska hälsa på två arbetskamrater. Jag ska leverera mat till en patient på undersökningssängen. Oj, oj, oj. Har vi någon patient på undersökningssängen? Titta, vi har tre stycken patienter. Två stycken som är exakt samma Ställning, när man sätter sig. Och där en till. Och det är fullt med skit där också. får dom lämna skit där för? Ett skelett var det där Ja ja, vi ska titta närmare på vad som händer. Det här var en cool vinkel. <laughs> uh, här! Här har vi lite Roger. Då ska vi gå och hälsa på två arbetskamrater, så vi tar den där. Uh, vänlig presentation. Och sen kan vi hälsa på receptionisten som är vänlig presentationen. Baccaro musti. Baccaro musti. Så! Levererar mat till en patient på undersökningssängen. Och då gissar jag på att... Vad eh, är det här då? Är det någon jag känner? Robin Lundgren. Eh, Jenny Bergman. Och... Nancy Markövertag! Shit! Åldring! Hon har fel på hjärtat! Nu blev det en twist på avsnittet här! Håller Nancy på att dö? Kommer de få hjärtsvikt? Vi ska titta på det. Eh, leverera mat. Hoppas det är den äcklig mat. Snoade hennes eh, stolar också. <laughs> Kom igen leverera mat nu då, då. Här ska du få mat din gamla Nancy. Här har du jättegoda kotletter. Ja ah, det var fan gott sån. Ja jävligt gott nice Fråga om Arbetskamrats dag. Jag tycker det är ganska coolt att vara med på jobbet. Man, dels för att man får uppgifter att göra och sen kan man hitta på massa knasiga grejer också. Eh, vi kan fråga här, väl presentation. Så kan vi gå och snacka med henne och se Camilla. Eh, ja just det. Eh, han valde att sätta sig på stolen, vrida ryggen 180 grader och så prata med henne, det är bra. Han är flörtig! Han är ju och för sig singel så... Oj, nu. Nu händer det grejer med Sture, höll jag nu att säga. Med Roger. Vad skulle vi göra? Vi ska fråga om arbetskamrats dag. Fråga hur dagen har varit och sen småprata med en patient och ta en kopp kaffe. Det här med kaffe, det är jävligt viktigt när man jobbar. Jag har redan druckit min kopp kaffe idag så för mig är det lugnt. Eh, diskutera arbete. Eh, vad ska jag göra nu? Han ska ta vatten. Nej, du ska inte ta vatten. Du ska ta något mycket, mycket, eh, mycket godare. Du ska brygga kaffe här nämligen. Brygg kaffe. Och sen ska vi ta en kopp kaffe och sen ska vi vara nöjda. Brygga, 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 Så brick. Sådär! Eller? Drick. Måste jag dricka upp koppen? Eller måste jag liksom... Typ ställa ner koppen och ta upp koppen? <laughs> nu ser du som en riktig arbetare. Med en kopp kaffe i handen. Där fick han den, bra. Okej, okay, då ska vi diskutera arbete och småprata med patient. Så vi kan diskutera arbete med eh, Camilla Nyberg. Vänta du var det inte dottern, sonen, Lundgren, Bergman? Nej, okej. Okay. Men du Sture, den där blicken gillar jag inte. Ja Sture, Roger Jag säger jämt Sture för att det är bara Sture jag kör med. Den här blicken, eh, kommer betyda en sak. Eh, men det är för hemskt för att säga det här. Men jag tror att han, eh, han kanske vill mörda. Ser det ut som. I hemlighet. Men jag tror inte han är sån. Han är snäll. Han är en snäll pojke. Men den där blicken, eh, han har ju sett saker så han kanske fick en flashback där, tillbaka till något, till något hemskt. Vi ska <laughs> diskutera arbete här. Kan man göra det? Höftknuff! det ska vi göra. Nu oh, yeah. ska vi se, höftknuff. Hon gick med på det. Det är bra. That seems. Eh, diskutera arbete. Diskutera tärningsteknik. Ah! Diskutera arbete! Mm. Men vad är det med... Mm. Betyder det här, den här ikonen kanske att hon är sjuk bara? Jag vill ju ta reda på... Vad det är med Nancy. Så vi tar väl en presentation. Sluta prata. Mm. Eh, tänkte, oh Shit hon har ju massa streck på armen. Vad har hon för tigersjukdom? Hon är jättesjuk! Och Benen också. Är det åder eller? Rackartyg. <laughs> Skräm. Oh, <never laughs> Hoppas du inte har ett dåligt hjärta nu Nancy. Red. Det var hon skrattade bara. Okej. Okay. Skriv in patient till undersökningssäng. Kan vi göra. Så ska vi ta reda på vad det är för fel på Nancy. Jag säger nu att det är riktigt tur. Att Sure inte blev ihop med Nancy nu ifall hon har massa konstiga sjukdomar som hon smittar honom med. Det är kanske är riktigt elakartade sjukdomar som smittar genom till exempel pussar eller Så. Sådär, då ska vi se om vi kan ta reda på någonting. Nu är inte jag doktor här, men! Jag har sett hur de gör på TV. Och <laughs> så alltså jag vet exakt hur, hur alla undersökningsverktyg funkar. Bädda säng. Ska undersöka patient. Diskutera generell hälsa. Sen har vi ju.. Här också ja, Två timmar kvar. Shit, jag kanske måste.. Kanske måste ta hand om alla uppgifter så att jag får en bra dag istället. Uh, småprata med arbetskamrater. Ja, ah, precis. Det är det han vill göra. Gå och gör det. Rawr. Ta ett mellanmål mellan patienterna. Ska bara ta den här. Så! Nej, de, vad fan pratar de om nu? De fick ju minus där. Eh, och så ska vi ta ett litet mellanmål. Kan vi ta.. Eh, köp mellanmål! En.. Läsk. Det är ett bra mellanmål. Socker är alltid bra. Not. Inte för att de behöver mer socker med de där ögonen men.. om ah, shit, nu, nu. Nu har det hänt någonting här. Nej, nu har det slagit slint. Den där läsken den var inte god alltså. Inte så konstigt för burken är helt krökt. Men alltså. Det där. Han har liksom läsken i kinderna. Alltså, han vet inte vart han ska spotta ut det för att det var så jävla hicklig. Eller så, här, från den här vinkeln så ser det ut som att han, han stirrar liksom ner i burken. Och tänker på sitt liv. Han ser någonting i, inne i, i burken med, alltså kolsyran och bubblorna skapar någon bild av hans förflutna. Ja det är någonting skumt med lille roger Jag är glad i alla fall. <laughs> <laughs> Jaha. <Frugipajun! laughs> det där är så är typiskt Sims. De får för sig någonting, att de ska sätta sig i stolen, sen går de upp direkt efteråt. Ja, nu verkar han ganska nöjd i alla fall, det är bra. Ja. Sådär, ta ett mellanmål där. Okay. Ja. Då ska vi diskutera arbete här också. Diskutera intressen. Mm. klagar på jobb, fast. Mm. Ehm. sig, det kanske hon gillar. Filmfalskt självförtroende. Men alltså diskutera arbete. Jag hittar inte den. Överför patientfall. Vänlig. Fler val kanske. Där var den! Sjukhuspraktikanten. Och shit han måste pissa. Vart har vi då? Kom igen Roger, you can do it! It's a very simple task when Roger is peeing. Arbetspasset är slut! Han gjorde ett bra jobb idag. Han kan verkligen göra den här kliniken till en ledstjärna i samhället. Intjänade pengar 144. Man tjänar mer på... det Sture på med. Med växterna. Men om vi sköter oss på jobbet nu så, så kan det hända då att Roger får ett välbetalt jobb som en doktor i framtiden. Så det får vi se! Kanske i nästa avsnitt eller vad han nu hittar på då. Tack så mycket för att ni tittar på det här. Jag hoppas ni gillar den nya serien som då jag kallar för Livet med Roger. Och jag hoppas att ni tittar in nu i eftermiddag. 13.30 så kommer nästa avsnitt. Nummer två. Så vi ses då. Hej då!